För sista gången så skulle jag vilja säga välkommen upp Jonas Bonnier och Anders Golinger för att avslöja vem vinnaren är. Nu kanske du kan bjucka på ett leende. Ja, du. Andra gången gilt. Okej. Här blir det en motivering först. Vinnare av Lukas Bonniers stora journalistpris 2011. Motiveringen. För att hon med kunskap och stark närvaro i världspolitikens mitt ger oss den stora bilden med hjälp av de små berättelserna. Cecilia Uddén, Sveriges Radio. De står upp. Jag måste få berömma dig. Jag tycker att du är en fantastisk berättare. Du är så varm. Shh. Varm. Du är så varm och personlig. Och när du pratar så lyssnar jag. Så att jag vill tack för att du är så bra. Och det är också därför du står här. Juryn säger att du ger den stora bilden genom de små berättelserna. Du gör det ju verkligen. Du pratar med någon grönsakshandlare. Du hänger hemma hos någon mormor. Du står på torget. Hur skulle du själv beskriva din egen berättarstil? Ja, jag brukar säga att när man ser CNNs kameror så måste man gå åt andra hållet. Det är inte jag som har hittat på det, det är Karsten Jensen. Men jag har slutat egentligen säga det eftersom nu under den arabiska våren så har man varit tvungen att gå åt samma håll. Åtminstone som Al Jazeera som har gjort ett otroligt jobb. Det är andra gången du får pris. Ska du säga? Ja. Ja. Jag har ingen svar på det. Jag har inte fått det där. Nej, du är för ung. Ja, det här är seniorpriset. Mm. Första gången kunde du inte ta emot priset. Vad gjorde du då? Jag var gravid i 8:e månaden. Aha, jag trodde du hängde på något torg någonstans. Du har ju fått det här priset för dina fantastiska insatser genom många år. Men det här sista året har ju du verkligen varit in medieres. Det måste ha varit ett av de mest nyhetsintensiva någonsin. Berätta. Ja, något av det mest otroliga som jag och alla mina kollegor i Mellanöstern har varit med om. Där vi har sett under många år såna här små protestyngel som har stått och skrapat med foten inför de väldiga porträtten av olika auktoritära ledare. Och aldrig kommit någon vart. Men plötsligt så... Med Mohamed Bouazizi och alla dessa enormt modiga, framförallt unga människor i arabvärlden som jag verkligen vill tillägna detta pris. Jag har sällan sett så mycket mod och beslutsamhet som under det här året. Det är som ett stycke av Tahrirtorget är här i och med dig. Du gör det väldigt levande. Nu kokar det igen. Du blev slagen i veckan. Ja, av en av Tantawis kravallpoliser. Samma som Mubarak använde sig av förstås. Och jag hade sökt skydd undan tårgasen. För den var, som många har sagt nu på Tahrirtorget, det här året så har tårgasen varit
förjävlig, alltså nu den senaste veckan, och det har spekulerats i nervgas och en massa annat, vilket jag kanske inte tror att det är. Men jag sökte skydd undan tårgasen, sprang in på en resebyrå och stod där med näsdukar med vinäger, och man smetar gästvatten i ansiktet, hjälper också mot tårgas. Och sen när jag gick ut igen så ställde jag mig dumt nog för att ta en bild på kravallpolis och militär som då började bränna ner alla tält mitt på torget som demonstranterna rest. Och medan jag gjorde det så kom tre eller fyra kravallpoliser, omringade mig och knuffade till mig och slog mig. Inte i ansiktet, jag fick inga men av det. Men de tog min bandare och mobiltelefonen. Bandaren fick jag tillbaka sen för att det kom folk till min hjälp. En banktjänsteman som bände upp fingrarna på kravallpolisen, tog bandaren. Och sen tog han mig stadigt under armen och sa, följ med här nu. Och då trodde jag att han var en civilklädd polis. Så jag var livrädd, men han visade då att han hade lyckats få med sig bandaren. Så vi gick därifrån. Och det här var ju också lite grann ett symptom av situationen i Egypten. Han med sin klassrätt egentligen, han var någon sorts bankdirektör, han kunde gå fram till den här stackars kravallpolisen som egentligen är en ung kille som ligger i lumpen. De mest outbildade hamnar i säkerhetsstyrkorna, polisens säkerhetsstyrkor, och i kraft av att han var minsann en välutbildad banktjänsteman eller bankdirektör kunde då liksom tala om för den här stackars 19-åringen att så här gör vi nu. Stämmer det att du har sagt att du som så kallad tant har lättare att ta dig fram än yngre kollegor med stora utrustningar? Är det sant? Nej, inte lättare att ta mig fram, men jag har lättare att undgå att hamna i riktig knipa, tror jag. Men är det ett rykte att du gömmer utrustning i veckade textilier? Veckade? Alltså som kjolar. Ja, det kan väl hända. Det har hänt. Du blev, som sig bör, nästan lurad när du fick reda på priset. Du skulle ha intervjuat chefen för Al Jazeera som avgick. Så det blev ingenting. Men sen en tidig morgon så ringde Stefan Mehr upp dig. Jag skulle ha gjort det här. Du skulle gjort det här, ja. Stefan Mehr ringde upp och sa att han var på gång. Vi ska lyssna på hur det lät när ni pratade i telefon. Hallå? Hej Cecilia, det är Stefan Mehr. Hej Stefan. Tjena, jag har ringt dig hela morgonen. Du förstår att nu har jag nämligen hamnat i en jäkla konstig situation här. Ja. Därför att Wada Kanfar har kontaktat mig via de här amerikanska kontakterna som jag hade för att få honom. Och sagt att han vill komma till Stockholm och bli intervjuad. Jävlar. Och han vill bli intervjuad av dig just eftersom du var på honom. Och han har tydligen googlat och researchat dig. Och jag har en känsla av att han vill göra ett statement av något slag. För annars skulle han inte lägga ner sånt. Jag vet inte vad du säger, men jag känner så här, om det är så att han vill göra ett, alltså då skulle ju du vara på plats och intervjua honom. Det kan ju bli... det hade ju varit superkul. Nu är mitt problem att det egyptiska valet har flyttat, så att det kommer nu. Men jag menar, har de flyttat det, kan de flytta valet en gång till? Ja, det klarar jag inte av. Det klarar du inte av? Fy fan, vad synd. Men du, hur gör vi det här nu då? Han vill absolut att det är du som intervjuar honom. Vilken konstig grej liksom. Ja, men han fick sparken och sen har han väl suttit där vid poolkanten och tänkt över sitt liv och nu vill han göra någonting. Ja. Och så vill han göra det i Stockholm. Det är jätteintressant. Det du kan göra för att utöva påtryckningar är att skicka ett mejl till mina chefer och förklara läget. Men du är sugen på att göra det? Ja,
det är ju, det känns ju väldigt kul om han kommer till Sverige för att göra ett statement, så är det ju otroligt spännande. Och vad tycker du jag ska säga till cheferna då? Du kan bara argumentera utifrån dina egna intressen. Vet du vad mitt starkaste argument är? Nej. Det är att det är du som är årets Lucas Bonnier-pristagare. Men gud. Oh. Och nu har du suttit och spelat in allt det här. Ja, alldeles riktigt. Åh oh, nej. Vad taskig du är. Ja, är jag inte. Det är det värsta jag vet, att bli hassanad. Ja, ja, men jag känner mig helt mållös faktiskt. Gud vad roligt, fantastiskt. Usch. Det blir jättekul. Jag kommer naturligtvis. Och vilken ära. Bra. Grattis, Cecilia Uddén. Grattis. Vi kommer att höra dig tala senare under middagen. Tack. Jag kan väl prata lite medan de fotar, så känner vi några minuter. Anna Hedenmo har nämligen sagt till mig, avsluta hellre för tidigt än för sent. Jag vet inte riktigt om jag har hållit det. Tack juryn, tack alla vinnare och väldigt värdiga medtävlare. Tack Hanne Skartveit och Tarek Sale. Tack. Tack ni som har följt vår webbsändning och tack ni kollegor som har gett mig tips så jag ska föra mig. Och jag tänker, och nu måste ni vara tysta och lyssna, jag tänker ge er ett journalistiskt tips rakt från mig till er. Detta kan komma att förändra era journalistiska liv, så lyssna noga. Ni sitter med intervjupersonen framför er. Ni ställer en, två, tre frågor. Det här lämpar sig mest för tv måste jag säga. Ni ställer de här inledande frågorna. Ni kastar en blick i monitorn. Dubbelblick kan man göra. Tillbaka till intervjupersonen säger ni: du är så snygg. Detta får den mest tillslutna person att blomma upp och utkommer de mest fantastiska berättelser. Det här gjorde jag och Jane Magnusson när vi gjorde Ebbe the Movie. Och jag lovar er, Ingvar Carlsson fick en 7 meter hög hatt och började berätta om vad som hände. Varsågoda, det är helt gratis. Nu skulle jag vilja avsluta. Det väntar en fantastisk middag. Helt ekologisk. Grönsaker, champagne, rubbet. Vad annat vågar man göra när ni är på plats? Efter maten så kommer ni in hit igen och tar en drink. Ett tips från mig igen är att man kan byta namnbrickor när man är lite på lyset. Jag har gått härifrån som både Robert Aschberg och Torbjörn Larsson. Jag vet inte vem det blir ikväll. Välkomna. Föra den dialogen. Tack för ikväll. Alla pristagare stannar här för fotografering.